vi började med projektet för 4 år sedan. Då var ju det här en byggarbetsplats och en ficka mellan Västra Hamnen och centrala Malmö. Men i takt med projektet nu under de här 4 åren så har de här båda delarna av Malmö läkts ihop. Och det vi trodde var ju att liksom fokus eller stadens centrum förskjuts ut mot Västra Hamnen med den byggnationen som sker där. Och det är precis det som sker. Så från att det har varit i utkanten av centrum så är det mitt i centrum faktiskt, va? Rent stadsmässigt så i stadsrummen så blev det en fin koppling mellan de här olika småplatserna och Salahallen i staden. Och vi tycker själva att vi har ritat ett fantastiskt hus, men våra beställare har gjort ett ännu större jobb med att hitta rätt krögare och rätt handlare. För utan riktigt bra mat så är ju det här bara ett snyggt hus. Nu är det ju en destination och det kommer ju från faktiskt matupplevelsen som man får här. Och den byggnaden är ju tänkt att vara liksom en backdrop som du sa, Maria. Det är ju en scenografi för matupplevelsen.